Hej hockeyvänner, mitt namn är Thomas Storm, hockeyinstruktör i 40 år, bland annat 22 år med Detroit Red Wings. Jag anser att det är några nycklar när det gäller utbildning eller utveckling av unga hockeyspelare. För det första att man sätter teknikträningen eller teknikinlärningen i unga år, helst före 13-14 år. Och då krävs rolig träning för att få stor mängd. Och där tror jag verkligen att bättre hockeysprodukter kan hjälpa till och få träningen omväxlande och givande för ungdomar för att utveckla sina händer och skjutförmåga.